السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إدوغ سكايا بوريا وليسا تل إير يين بوك سوميا إلسكار يتمكة دن ها بوكن يكمر فو سي نو إن أف دوم مست وادة بكر سوميا هار دن يولد شارة إميت يرتا. För han som har skrivit boken är en mycket speciell person som jag hyser stor respekt för. Nu börjar vi titta vad boken heter och vad författaren heter. Det är en gammal bok. Och som ni ser här så heter boken Karaktärens värde av Samuel Smiles. Människans egna kraft. Innehåll. Karaktärens inflytande, det är kapitel 1. Kapitel 2. Hemmets makt. Kapitel 3. Umgänge och exempel. Kapitel 4. Arbete. Och så har vi kapitel 5. Mod. Kapitel 6. Självbehärskning. Kapitel 7. Blikt. Sannfärdighet. Kapitel 8. Lynnet. Kapitel 9. Sätt att vara konst. Kapitel 11. Sällskap i äktenskap. Alla helvete. Sällskap i äktenskap. Kapitel 12. Erfarenhetsdisciplin. Och sen är det register. Jag går och hämtar mina glasögon, jag glömde dem. Kommer tillbaka. En sekund är jag tillbaka. Jag ber om ursäkt att ni fick vänta. Fyra stycken som följer med mig. Jag kommer inte att översätta till arabiska. För det här är gammal svenska och det här är någonting väldigt speciellt. Karaktär. Kapitel 1. Karaktärens inflytande. Vad ysselting är icke-människan om hon urstoftet sig ej lyfta kan. Daniel. Vad ysselt ting är icke-människan om hon ur stoftet sig ej lyfta kan. Karaktär är moralisk ordning sedd genom mediet av en individuell natur. Men med karaktär är o samvetet i det samhälle de tillhöra. Emerson. Eller Martin Luther. Vi får se vad Martin Luther säger här. Ett lands välstånd består icke i överflödet av dess revenier, ej heller i styrkan av dess fästningsverk eller skönhet av dess publika byggnader, utan i det stora antalet av dess bildade medborgare. Av dess män med uppfostran, upplysning och karaktär. Här uti ligger dess sanna intressen, dess förnämsta styrka, dess verkliga makt. Martin Luther. Karaktär
är en av de största rörelsekrafter i världen. I sina edlaste uppenbarelser framställer den exempel på mänskliga naturen i hennes skönaste form. Ty den visar oss människan i hennes högsta föredling. Men med sann förträfflighet, men med arbetsamhet, med rättskaffenhet, höga grundsatser och genom ärligt uppsåt kommendera i vilken ställning som helst i livet människosläktets frivilliga hyllning. Det är naturligt att tro på sådana. Det är naturligt att tro på sådana män. Att hisa förtroende för dem och söka efter lika dem. Allt gott som finns i världen uppehålles av dem, och om de icke funnits till skulle världen icke vara värd att leva ut i. Det är mycket sant faktiskt vad han säger här. Fantastiska ord faktiskt. Här säger han: الدنيا ما بتستاهل نعاش فيها إذا ما فيها هذول الشخصيات المحترمة التي لديها هذه الأخلاقيات وهذه الشخصية المميزة. أقول لك أقوم دوم إك فنوس تيل سكول فادن إك بارا فاد أتليفا أوتي إهورو سنيلت ألتيد فرام كالار بأندران för vissa karaktär säkrare om aktning. Det förra är mera en produkt av hjärnans kraft, den senare av hjärtats, och i längden är det hjärtat som regerar i livet. Al-qalbu huwa alladhi yahkum haqiqatan fil haya. Men med snille stå i samma förhållande till samhällets intelligens som med karaktär till dess samvete. Och under det man beundrar det förra följer man dem senare. Al-ashkhas alladhina ladayhim az-zaka عملوا لك هم يعني مصدر ذكاء المجتمع, بينما الأشخاص الذين لديهم الشخصية الأخلاقية فهم ضمير المجتمع, بينما الإنسان يعجب بأولئك الأذكياء فإنه يتبع دائما أولئك أصحاب الأخلاق. Store män utgör alltid undantag, och storheten själv är blott komparativ. Sannerligen, de flesta mäns område i livet är så begränsat att mycket få hava tillfälle att vara stora. Men vad du än kan utföra sin roll i livets drama, samvetsgrant och hädervärt, och så gott han förmår. Han kan bruka och icke missbruka sina gåvor. Han kan bruka och icke missbruka sina gåvor. Han kan sträva att använda livet så väl som möjligt. Han kan vara sann, rättvis, ärlig och trogen även i små ting. Han kan vara sann, rättvis, ärlig och trogen även i små ting. Med ett ord, han kan göra sin plikt i den sfär där försynen ställt honom. Försynen maksud fi ri'ail ilahiyya. Simbelt som det tudde tyckas, förverkligar dock detta görande av ens blikt det högsta idealet av livet och karaktären. Det tudde icke vara någonting heroiskt däruti. Men människornas vanliga lott är icke heroisk. Och i huru den aldrig sviktande kärleken av hans blikt
och behåller mannen i hans högsta ställning, styrker den honom likaledes i utförandet av vardagslivets vanliga bestyr. Människans liv ligger i medelpunkten av de vanliga blickternas sfär. De inflytelserikaste av alla dygder är de som mest behövas i dagligt bruk. Mashallah, kalam ahla. De vara längst och tåla bäst att nöta på. Superfina dygder som står utöver vanliga människors förmåga är och kan hända endast källor till frestelse och faror. Burke har rätt då han säger: man kan vara viss att det mänskliga systemet, vilkets grundval är huviska dygder, har en överbyggnad av svaghet eller lastbarhet. Då doktor Abbott sedermera ärkebiskop av Canterbury tecknade sin avlidne väns Thomas Sackville karaktär och behöll han sig icke vid hans förtjänster som statsman eller vid hans snille som poet, utan vid hans dygder som människa i förhållande till livets vanliga blikter. Hur många sällsynta saker, säger han, funnits ej hos honom. Vem har mera kärleksfull mot sin hustru? Vem var mera kärleksfull mot sin hustru? Vem mera god mot sina barn? Vem mera trofast mot sin vän? Vem mer fördragsam mot sin fiende? Vem mer trogen sitt ord? Wallahi, bitarjumu lkun ya ha, ma'a annu bnadhi' waqt bitarjumi kteer. Amilkun ad-doktor Abbott, hada kan waqta الاركيبيسكوب تبع كانتربري يعني زعيم الاسقفية هنيك, كان مات رفيقه اسمه توماس ساكفيل, كان عم يحكي عن شخصيته, فما حكى عنه كأعماله وإنجازاته كرجل دولة أو ذكاؤه كشاعر, ولكن حكى عنه لأخلاقه التي كانت يستخدمها في الواجبات اليومية العادية, أخلاقه العالية. ف عم يقول لك, عم يحكي عنه, عم يقول أي من هذه الأشياء النادرة لم تكن موجودة فيه. من كان أكثر إخلاصا وحبا لزوجته مثله, من كان أفضل معاملة لأطفاله, من كان أكثر إخلاصا لأصدقائه, من كان أكثر صمودا تجاه أعدائه, ومن كان أكثر منهم يعني صادقا بكلماته. Sannoliken, vi kunde alltid bättre sluta till och värdera en mans verkliga karaktär av det sätt varpå han uppför sig mot dem som står honom närmast. Ja, salam, ahla haljumal. Och varpå han följer dem till utseendet så simpla detaljerna av sin vardagliga blikt än genom den publika exposition han gör av sig själv som författare, som förvältalare eller statsman. Amirul huwa اذا بدنا نقيم اخلاقيات انسان خلينا نشوف اخلاقه بمعاملته مع اقرب الناس له, فهنيك بين شخصيته الحقيقيه. ما بدنا نشوفه وقت يوقف يستعرض عضلاته امام الجماهير ككاتب او كخطيب بارع او كرجل دوله مميز. Och samma gång som blikten för det mest är prövstenen för vanliga mäns uppförande i livets allmänna förhållanden, är den även en uppehållande kraft för män med de högsta karaktärs förträfflighet. De hava kan hända varken pengar, gjorda gods, lärdom eller makt. Och likväl, de vara starka i hjärtat
Orika i anden. Ärliga, sannfärdiga, blygdigt trogna. Och vem helst som strävar att troget göra sin blygd uppfyller det enda mål varför han blivit skapad. طبعا انسان خلق مشان يؤدي واجبه الاخلاقي صحيح ولجر هو سي خلف جروند فالن تيل امالي كاركتر دي فينس مونغا برشونر اون ويل كمان كان سيا ادوم اكي هافا نوغون انان ايجن دوم اي فيردن ان سين كاركتر وليك ويل ستو دوم سو فاست دير فيد سوم نوغون كرونت كونون. أمين لك في ناس بالدنيا ما عندهم ما بيملكوا شيء غير أخلاقهم الطيبة، بس هدلوني حقيقة يمشون في حياتهم كأنهم ملك متوج كرونت كونو. انتلكتوال أودلين ستور إكي نوغوت نودفندت سامباند مي كاركتيرس رينهيت إلي فورتريفليهيت. I Nya Testamentet vädjas beständigt till människans hjärta och till den anda vi är och av. Under de hänsnyftningar till intelligensens högst ställning förekomma. En handfull dygd, säger George Herbert, är värd en halv spann lärdom. شايفين محل الكلمات عم اقول لك يعني كمشة اخلاق وفضيله تساوي كوم من العلم، يعني الفضيله والاخلاق اعلى من العلم. اكاتلير دوم بور فور اكتاس من دم مستوارا فور شيء فريناد ميجود هي. طبعا هذا ليس احتقارا بالعلم ابدا، ولكن العلم يجب ان يرتبط مع الطيبه والأخلاق. من فينر يبلان intellektuell förmåga står tillsammans med den uslaste moralisk karaktär. يعني في ناس بتلاقيهم أذكياء كتير بس أخلاقهم زفت. ميلوغ سيرفيليسم فور دم هوكت أبسطة och sturskhet mot dem som innehar en obemärkt ställning. En man kan vara mycket framstående i konst, litteratur och vetenskap. Och dock, när det gäller ärlighet, dygd, sannfärdighet och blygdkänsla, stå i rang efter många illitterär och fattig bonde. Du påyrkar, skriver Berthes till en vän, vårdnad för lärde män. Jag säger här till amin, men på samma gång får vi icke glömma att själstorhet, tankedjup, känsla av det härliga, världserfarenhet, finhet i sätt, takt och energi i handling, kärlek till sanningen, ärlighet och älskvärdighet, att allt detta kan saknas hos en man i hur han är ganska lärd. Då någon i Walter Scotts närvaro gjorde en anmärkning om det stora värdet av litterära talanger och förmågor, litterära, i Zanida. Då någon i Walter Scotts närvaro gjorde en anmärkning om det stora värdet av litterära talanger och förmågor, liksom bodde de över allt annat aktas och äras, sade han. Gud hjälpe oss! Vilken bedrövlig värld skulle i detta vara om denna lärd våres han. Jag har på min tid läst tillräckligt med böcker, observerat och samtalat med tillräckligt många framstående och med lysande bildning, brydda sinnen,
Men jag kan försäkra er att jag av ouppfostrade mäns och kvinnors läppar hört upphöjdare tänkesätt uttalas då de under livets svårigheter olyckor övat sin ande i sträng och likväl sagt modig heroism eller yttrat sina enfaldiga tankar rörande vänners och grannars omständigheter. Än jag någonsin påträffat annorstädes än i Bibeln. Aldrig skulle vi lära oss att känna och respektera vår verkliga kallelse och vårt öde så vitt vi icke lärt oss att betrakta allting som månsken i jämförelse med hjärtats uppfostran. Eller vilka filjomet är mitt. Det räcker för idag. Eller kanske kommer tillbaka sen. För nu är jag trött i rösten. Det här som jag sa, en av de böcker som jag älskar. Och så jag ska läsa den till er. Och boken som jag sa hette, eller heter, Karaktärens värde av Samuel Smiles. Jag har en annan bok till honom som är lite större. Fantastiska böcker. Och det här var en fantastisk människa, Samuel Smiles. En av de stora personer. En gång till önskar er allihopa en trevlig kväll och vi hörs lite senare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.